innan ni ska få se på min tredje vlogg ifrån Rom så har jag faktiskt ett litet samarbete med Lyko att presentera. Och jag ska bland annat visa upp lite grejer som jag har haft med mig för att skydda mig mot solen. Och ja, jag ska visa upp lite grejer för er. Och självklart så har jag en rabattkod. Den ser ni framför er här. Och jag tänker att vi kör igång på en gång. Först ut så har vi en all time favorite produkt. Det här är La Roche-Posay's SPF för ansiktet. Det är i 50 och jag vet inte hur många sådana här jag har gått igenom. Men det har den har en väldigt lätt formula. Och jag älskar att ha den här i ansiktet. Man får liksom inga, alltså huden blir inte oren av att använda den här. För jag vet att många kan uppleva att de får finnar, mer pormaskar och diverse av solkräm. Men den här är gjord för ansiktet och det är min favorit. Sen så har vi en nyfunnen favorit också. Den här är faktiskt, alltså den är nästan slut. Vi hade med mig den som sagt på våran resa. Och det här är ett mousse till kroppen från Evi. Det är sunscreen mousse i SPF 50. Och vi kan se här om jag får ut lite. Det är liksom som ett mousse. Och så tar man bara det så här. Och så sjunker det in. Och ja, alltså så bra. För man måste ju även skydda kroppen liksom. Men den sjunker liksom in sen. Den är så trevlig. Så att, två stycken SPS, två favoriter. Den här kommer jag absolut att köpa om. Jag har liksom inte riktigt haft någon bra för kroppen innan. Men det här är en favorit. Sen också, någonting som jag hade med mig på resan. Det är sheet mask. Det här preppade jag med huden kvällen innan. Och även under resans gång. För att jag tycker att det är så skönt att lägga på en liten sheet mask under tiden. Alltså efter man har varit i solen. Eller bara känner för att man vill återfukta huden när man har varit ute i solen. Och det här är mina favoriter. Nu har jag lite solkräm här. Den här är från It's Skin. Och den finns i massa trevliga dofter. Och olika, ja men vad den gör. Den här är till exempel Moisture. Och så har jag även haft i Honey och den är mer för glow. Men jag tycker typ att alla är glow. Men den här i alla fall, en favorit. Sen har jag också en peeling och den här är faktiskt ifrån samma märke som den här. Den är ifrån It's Skin och det är en Mango White Peeling Gel. Jag vet inte om ni ser hur trevlig den här ser ut. Alltså den är helt ljusrosa och mysig. Och konen ser ut att vara ganska grova i den här. Men den är så snäll mot huden och jag preppade mitt ansikte med den här innan vi åkte iväg också för att få bort alla döda hudceller. Så jag tycker peeling är ett måste att ha i sitt badrumsskåp. Så det här är en ny favorit. Sen har vi två stycken grejer ifrån ett av mina nya favoriter, ett nytt favoritmärke faktiskt. Och vi kan börja med den här. Det är en ansiktsmask ifrån R&W. Jag tror man säger så, det står liksom bara R&W. Så jag säger R&W. Och jag vet inte om ni ser, nej ni ser typ inte ens masken. Alltså den är som en gelig konsistens typ. Och det här är en rengörande mask. Det är ingen sån här black som man, bättre black, pore black som man drar av. Utan man sköljer av den här. Man kan dock typ tro att det är en sån för det står refining black mask. Men det är alltså en sån man sköljer av. Och den har en så trevlig geléekonsistens. Och den här är på, hur mycket är den här på? Den är typ på 200, nej den måste vara på mer, jag vet inte hur mycket den är på. Men det är en stor burk. Så att den här kommer räcka så länge. Och även därifrån så har vi en ögonkräm. Den här hoppas jag att ni ser att den är så stor för att vara en ögonkräm. Den är på 30 ml. Jag älskar det med K-Beauty. Det är att de har allting så mycket större. Alltså en vanlig ögonkräm brukar vara på 15. Men den här är liksom dubbelt så stor. Och den här är också typ lite geléig i konsistensen. Den är inte som en vanlig krämögonkräm liksom. Men den är så trevlig, lite, ja men så här härlig sommarkonsistens också skulle jag säga. Jag gillar när det är lite tunnare konsistenser på sommaren. Och den här är även bra för att hjälpa till mot mörka ringar. Och det kan man ju behöva om man går i skolan eller diverse och inte sover så mycket. Men det var allting som jag hade att visa upp tillsammans med Lyko. Några favoriter som jag är så himla nöjd med. Så glöm nu inte att använda min rabattkod och
Och hoppas att ni hittar något kul. Jag tycker absolut att ni ska testa den här i alla fall om ni inte gjort det. Eller jag tycker ni ska testa allting. Men den här är självklart en favorit. Och även den här. Och så viktig nu till sommaren och våren och allting när det är sol ute. Så nu ska ni fortsätta kolla på min rumvlogg. God morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg ifrån Rom. Det är söndagen den 1 maj och ja, en ny dag. Det är inte så fint väder här just nu. Det är ganska molnigt. Men det skulle klara upp under dagen. Så därför har jag på mig en liten mysig tröja här nu ifall jag skulle frysa. Nej men så att välkomna till en ny vlogg. Jag vet inte om ni ser det, men där borta så ser man att solen börjar tränga sig igenom och att det kommer klarna upp. Vi började och gå mot ett ställe som heter Trast. Vad sa du? Trast? Trastevere. Trastevere. Det är till en jättefin stadsdel här. Men det började regna lite så vi satt oss på ett ställe här nu. Gud, det är så ljust i mina ögon bara regnar. Vi satt oss på ett ställe här nu och ska ta en liten bruschetta och en liten dricka helt enkelt. Jag filmade där på massa likörer. Det var så kul. Vi gick förbi där för vi skulle gå till Trastevere. Jag kan inte uttala det, men skitsamma. Vi skulle gå till ett annat område här i Rom. Så stannade vi och så skulle jag provsmaka på en likör. Jag tror jag provsmakade på 6 likörer. Fick en liten shot av varje. Och han bara, ja men testa den här, testa den här. Så jag testade typ, jag tror det var 6 olika likörer kanske. Vi köpte faktiskt några också. Alltså de var jättegoda och så fina. Så att kul att ha med sig hem. Men nu ska vi gå runt i det här andra området här, så ni får fortsätta hänga med. Slagit oss ner för en liten lunch igen. Det känns som att det enda vi gjort i den här vloggen i alla fall det är att äta. Men vi har satt oss på ett trevligt pasta pizzaställe här, vad annars. Jag har beställt in en salamipizza som jag gjorde igår också. Så jäkla gott och ett litet glas rödvin. Så nice. Vänta, kom ni en skål? Ja, eller hur? Här är Krilles mat, en arrabbiata. Arrabbiata. Ja. Yeah. Vi är uppe vid någon utkik här nu. Någon utkiksplats heter det. Där man ser ut över typ hela Rom. Hur trevligt. Där nere.
vad klockan var när vi hördes sist. Men nu är klockan 20:06 i alla fall. Vi har varit uppe på rummet. Jag har bytt om till min rutiga klänning. Jag har bara använt den en gång och det var på midsommar förra året. Jag tycker den är så söt verkligen. Så den har jag bytt om till att ta med en tröja också. För att vi ska iväg nu. Vi ska bort till Alva. Så det är ju en liten bit att gå. Så jag antar väl att det blir lite senare ikväll som vi går hem. Och då kan det vara skönt att ha en tröja. Men skitsamma. Vi ska i alla fall gå bort till Alva och sätta oss på en rooftop bar. Alltså hur trevligt. Jag har bytt om lite smycken. Så på ett matchande armband. Blåvitt. Ja. Nej men då går vi bort till Alva. Det tar en stund att gå dit. Så jag antar väl att det tar en stund. Och jag kommer nog gå in i någon butik på vägen. Så ja, vi drar. Nu är vi på väg till Alvas lägenhet. Alltså så spännande. Är det här? Nej, ingen aning. Vad ska den heta? Betrele. Typ. Shit, vad coolt typ. Eller? Ja. Det var jävligt svårt att se. Ja, men jag tror hon inte. Jag tror hon bor ganska långt upp. Min lilla romtjeja. Romartjeja. Romariket. Det var ett satans träningspass du. Hello romtjeja. Oj vilken bra fokus det blev. Ja. Yeah. Oh. Yeah, man.